Poi ti trisciugio, vilka figurerna är linje symmetriska och ha hur många symmetrilinjer har de? Ska vi börja med hjärtat? Om vi kan dela då, så vet vi att vi har, om vi tänker på hjärtat då. Då har vi en symmetrilinje. Okej? Okay? Om vi tänker på den här skenan. Vi kan dela där, en där. Som ni ser kanske ni kan dela på det hållet också. Det blir exakt samma. Och den här nu då. Vi kan dela det också. Så. Finns det mer? Den här. Så. Och den här. Så. Så var blir det 1, 2, 3, 4, 5. Så en där och fem där. Här är en. Va? Finns det? Nej, det är inte det. Det går inte. Prova så. Nej, det går inte det heller. Fem där och noll där. I A. Vi tittar på B. Vilka av figurerna är rotationssymmetriska? Så om jag ska kopiera kanske den här. Som ni ser här nu då. Oj. Som ni ser här. Den här, om jag sätter punkten här. Jaha, det är bättre att göra med gul. Punkten här i mitten. Och roterar jag det så får jag, ja, det blir lika efter några grader. Och det här är exakt samma där också. Det blir lika. Det är 180 då. Efter 180. Så det ska vara sköna. Det är lite svårt den här när det är olika penna. Sköna. Och blä.